Hejsan, Lisa här. Idag har jag en liten ny art journal som jag har börjat med, gjort några sidor. Den är ungefär 5,5x5,5 tum, så strax under 15x15 cm. Så jag har grundat med gesso och nu har jag på Distress Oxides. Så jag gnuggar på lite olika färger. Speckled Egg, Old Paper och Peeled Paint har jag kört med. Lite blandade varianter. Och det här är då lite inspiration från Corey Harrimans härliga art journals som hon använder massa stämplade motiv i och sådär. Och jag kände att ja, men det vill jag faktiskt också göra. Vi har ju massa motiv och jag använder dem aldrig i mina art journals, så det får bli ändring på det helt enkelt. Så jag börjar med det nu då. Så några oxider som bakgrund som ni ser. Och så stänker jag även lite oxidfärg då. Och bara blöter upp med vatten. Så det där var Peeled Paint. Tror jag i alla fall. Eller om jag kanske tog en annan. Jag kanske tog en annan. Crushed Olive kanske det var. Ja, det märks. Någon grön i alla fall. Det stod vad det stod i texten, men det kanske inte var det. Och så ska vi ta fram en blå Stormy Sky vart det. Jag tog en lite mörkare än Speckled Egg för att det skulle gå fram lite bättre. Och det var nog samma som jag gjorde med den gröna också, att jag tog en lite mörkare. Och så lite brunt på det också då. Vintage Photo var det där. Så lite stänk med den också då. Och så har jag lite vit akrylfärg som jag svampar genom en stencil då. Och det är en av våra stenciler på Hänglar & Wings. Kvadrater och cirklar tror jag att den heter bestämt. Och stencilen är 6x8 tum. Så det är två stycken mönster på den här då. Och så stänker vi lite grann medan vi ändå har akrylfärg kvar. Och så ringar jag in vissa av de här cirklarna med en vit Posca-penna bara för att markera dem lite extra. Inte alla, men ett gäng av dem. Och så har jag en gammal sån här crackle stamp-stämpel från Inkevings motivstämplar som jag tänkte att jag gör lite textur med den. Så det händer någonting mer i bakgrunden och där håller jag på att testa vilken stämpel jag skulle använda på den här sidan. Men det blev de här, rygg mot rygg. Heter den, det här paret. Och så har jag stjärnstämplarna, de kommer från ett set som heter stjärnbakgrund. Där det är en bakgrund med stjärnor och lite texter som passar till. Så jag stämplar med Oxide Dyna igen, en av de här gröna som jag har använt. Och lite mer bakgrundstexter här. Stämplar vi dem med lite brunt. En gammal archival dyna så den är vattenfast. Mer text. Lite tabeller och skrivstil och sådär. Passar bra till sån här stämpling. Och så har vi en text där från de här stjärnbakgrunderna. You are my star. Och här har vi ett set som heter texthjärta.
Men det är ytterligare lite texter. Det här är lite alfabet. Det är som en liten minibakgrund. Så jag försöker göra en liten kant på den här sidan. Inte överallt, men delvis. Och så tar jag fjordbollpennan som är svart då och markerar ytterligare lite grann precis där jag har stämplat. Så att det blir lite känsla av att det är inramat. Påskapennan igen och fyller i liten highlight på utsidan av bokstäverna. Syns inte direkt så bra på bild, men det har varit en liten upplyftning i alla fall. Och svart akrylfärg, så stänker vi lite mer. Tar bort motivet så att det inte stänker på det. Och så stänker jag precis där jag redan har stämplat lite grann. Så att bygger på det. Och så kom jag på att de här ska nog ha någonting att stå på. Så att det blev washi-tape från Tim Holtz. Kommer inte ihåg vilket sätt det är, men det är lite kartor och så förmodligen heter det någonting med journal eller något. Journal eller travel kanske, jag vet inte. Men det är någon form av karta på den här. Men den var brun, så då tog jag den. Det passade bra. Och så inkar jag kanterna lite grann på det här motivet med en distressdyna också. För att få bort det här vita kanten, utan det vart lite mer brunt. Smälter in lite bättre. Lite sytråd som dekoration. Och så limmar jag fast det här motivet då med Dina Wakelys gelé medium. Det är ganska krämigt sådär, så det är som att bre på smör ungefär. Och ett litet datum. Det gäller att kolla bara så att man har rätt datum så att den inte har snurrat till sig. Ja, och där var faktiskt sidan klart för den här gången. Ramar in texten bara så den syns lite bättre. Så stort tack för att du hängde med och kikade. Vi ses i en annan video. Ha det så bra. Hej då!